så har man kanske en del barn hemma. Det ska lagas både frukost, lunch, middag. Man ska försöka ha tid till annat än att spendera all tid i köket. Och då får vi lite tips och sköna genvägar hoppas vi på nu. God morgon, Caroline Pettersson. God morgon. Välkommen till oss. Tack så mycket. Du är redan igång med morötterna. Yes. Det här skulle Christian gilla. Absolut. Lite grönsaker. Ja. Men vad är det du ska laga för någonting idag? Idag har vi har tre olika grejer. Vi ska köra en liten kikärtssallad. Och den kommer vara lite hetare med en jordnötssås. Är det chili hett eller hur gör du den het? Ja, lite chilihett, precis. Och kikärt är som sagt din favorit, Maria. Så det hoppas jag att du ska gilla. Du har fått den att bli en favorit. Det är ju bra. Det är genom väldigt bra. Tidigare medverkan. Mm. Sen har vi lite tonfisksallad. Jag är ju, eller tonfiskrörare egentligen sagt. Jag är ju mycket för röror, för det går ju snabbt. Mm. Och det är så gott. Exakt, det är gott, det går snabbt och sådär. Och man kan förbereda också, antar jag. Man behöver inte göra det om minut. Nej, exakt. Och sen har vi faktiskt en ugnsomelett. För det tycker jag är ganska underskattat, speciellt när det kommer till att man ska slänga upp något snabbt till familjen. Bara slänga ner ganska mycket. Men man kan ha egentligen lite vad som helst. Faktiskt det. Vad har du i din då? Idag kommer vi ha lite tomater, vi kommer ha lite färska örter, vi kommer ha lite parmesan för att göra det lite krämigare. Men där kan man ju också ha det här om man har lite grejer kanske i pålägg eller vad man nu kan ha. Det går att göra ganska mycket med omelett. Så. Ner med det. Det är bra när det är tillåtande. Det. Och det är bra också när man slipper, för det är så lätt att gå till frysen och se, där ligger de där köttbullarna som jag slänger på, eller makaronerna. De här genvägarna för att man inte har fantasi och inte har tid. Exakt, så det ska vi skapa idag. Lite mer fantasi. Det är bra. Mycket bra. Men du, hur svårt möter du många som tycker att det är svårt att laga näringsrikt till barnen? Absolut. Ja. Det är ofta det stora problemet om man vill ha lite hjälp med vad man ska äta och sådär, just att man ska äta samma som barnen. Men oftast kan man hitta, och jag pratar ju mycket om det här med att ha färg i maten, att man ska räkna färger istället för att säga bara kanske också till barnen att ät grönsaker. Att räkna så här, men tänk på att ha fem färger på tallriken. För då kan man ju också räkna färger utan att det behöver vara det här fokuset på just att du måste äta grönsaker. Det blir kul. Man lurar dem på ett snällt sätt. Ja, men lite så. Så får man räkna själv. Så länge man kan räkna till fem så funkar ju det. Ja. Faktiskt. Fem färger lyckades jag inte med igår kväll. Nej, hur många blev det ska då? Ska jag erkänna. En? Nej, men, ja, men fyra kanske jag kommer upp till. Men det är godkänt, det är det. Absolut. Ja. Men som du hör, det är många som behöver din hjälp. Vi är tacksamma för att du kommer tillbaka lite senare under morgonen. Caroline Pettersson under tidspress har lagat smarriga och enkla lunchrätter. Stämmer. För det är lite så här på sommaren, inte bara att man liksom ska, så här, när skolan är, då sköter ju skolan en del av maten till barnen till exempel. Man själv är kanske på jobbet, käkar lunch och så där. Sen är det sommar och man har semester och då ska det lagas mat. Man fastnar nästan i köket. Eller? Det... Så tycker jag i alla fall. Ja, men det är stor skillnad att få några mål extra. Ja. Ja, men det blir ju det när man går hemma och sen kanske vädret inte alltid är så tillåtande heller att vara ute och så. Då blir det ju lite att man måste kanske hitta på lite nytt. Mm. Och det här är både bra mat och det är mat också som man kan göra för, som håller flera dagar liksom. Ja, det skulle jag säga. I alla fall lite tonfiskrörer och lite sånt här, va? Exakt, och framförallt snabbt. Mm. Det är oftast lite grejer man kanske har hemma. Mm. Kanske står någon tonfiskburk någonstans. Lite ägg överblivet. Och sen som sagt lite kikärtor också. Då. Ja, vad är det du blandar där? Det här är ju en kikärtssallad. Och den här är ju lite hetare. Mm. Vi har lite mango, vi har lite rödkål, lite morötter. Och här kan man egentligen också tänka lite... Har man lite grönsakslattar, oavsett egentligen. Vi skulle kunna haft gurka här i... En grönsakspyttepanna liksom. Ja, men lite så. Men sen också lite roligare än att bara göra kanske en vanlig sallad. Mm. Vi ska också ha på den här lilla jordnötssåsen. Åh, hur har du gjort den? Det här är lite jordnötssmör. Det är lite soja, lite kryddor. Och sen har jag faktiskt bara... blandat den. Mm. Så det blir också lite det här, men ni vet, lite krämigare. Jag gillar ju lite krämigt och härligt. Vi börjar här i den andra änden av bordet. Det tycker jag absolut. Tack. För här har vi en tonfiskröra. Precis, tonfiskröra. Ja, och tack, den hade ju faktiskt förberett sen innan. Mm. Så det visar ju på att det kan stå i kylen ett tag och bli väldigt bra ändå. Jag gissar crème fraîche. Du gissar rätt på det. Tonfisk, men sen behöver du hjälpa oss. Sen har vi lite rödlök. Sen har vi lite jalapeno, så det blir ju lite, lite hett. Ja, exakt.
Men också som sagt väldigt enkelt att bara slänga ihop. Mm. Och det här med fördel så kan man ju ta med den här i en burk om man nu ska på picknick och så tar man och så lägger man upp alltihopa sen. Ja. Då slipper man ha de här saggiga mackorna som har legat för länge i värmen till exempel. Exakt, och det passar ju faktiskt också skulle jag säga till om man har kanske något tortillabröd eller ja, libabröd eller vad det kan vara, knäckebröd, något sånt. Så det passar ju till ganska mycket. Mm. Tonfiskröra är så gott. Och det var bra med den här jalapenon som gav lite hetta. Ja, hettar till lite. Det blir lite annat. Liksom. Det är viktigt att man får lite uns på det hela. Ja. Men inte för mycket ska den som inte tycker om hetta egentligen lägga till. Nu fick jag lite instruktioner av dig här innan så att jag liksom föregår än att jag liksom blir inbjuden till den här omeletten. Jättebra. Vad har du där i? Här har vi bara slängt ner lite ägg. Vi har lite färska kryddor, några tomater, lite spenat. Det vet vi ju alla också att spenaten den är oftast kanske längst in om man köper en sån färsk. Ja, det kan bli tråkigt. Ja, så det är också bra att bara slänga ner. Och här tycker jag att man ska vara ganska fantasifull när det kommer till omeletten. För det kan vi verkligen göra väldigt mycket av. Jag ska lägga på lite här. Jag vet att och då gjorde jag så. Hur kan man vara fantasifull då? Ja, men framför allt våga gå lite utanför vad man brukar och som sagt se lite vad man har hemma. För ibland kanske man blir lite för allt för knuten till recept som man har och inte riktigt våga göra något annat. Och då kan det vara jättebra att titta lite vad vi har hemma och se vad kan vi använda. För har man en bas och har några ägg som sagt, då funkar det väldigt snyggt. Då funkar det väldigt bra att bara slänga ner lite grann i allting. Och som sagt, omeletten kan vi ju ha, har vi något pålägg över eller så är det bara slänga ner det. Lite så här restomelett kan man säga. Just tallarna är också lite gott. Den kan ju vara lite kall om man nu har med sig någon kylbag eller någonting. Och så får man lite svalka tack vare den också om man är ute. Absolut. Yeah. Och den här jordnötssåsen. Mm. Och så med hela jordnötter på med krispet. Ah, det var så gott, Caroline. Ja, men vad kul. Och lite hetta i chili. Ja. Ja, men det blir lite blanda så, som sagt, inte bara en vanlig sallad, om vi säger så. Och mättande framförallt. Så lite fetaost i och så. Så lite blandat är det ju. Men vad gör? Ta en sista på, eller tugga, så får du på nästa ämne. Köket.se ska vi säga, eller hur? Så där gott. Finns det en del av detta tipset. Det bra och gott. Kul. Tack för lite inspiration. Tack.